mongodjur, som Jack hade sagt. Jackes mongohand. Vaskig. Ah, ja. Hur som helst, god jul allihopa. God jul och god morgon. Och god morgon och hoppas att ni har vaknat på rätt sida och att ni kommer få en för jävla bra dag idag. Idag är ju julafton. Ja. Det är många som är sjuka nu. Idag är ju julafton och vad gillar man inte med julen? Vad är det bästa med julen? Maten. Snälla någon, paketen är det bästa med julen såklart. Tycker och du? Idag ska vi ge julklappar till er. Till några av er. Till några av er. Vi skulle vilja ge julklappar till allihop, men vi har inte 111 000 julklappar, tyvärr. Vi har fem. Vi har fem julklappar, men fem stycken av er kommer ju bli jävligt glada som kommer få det här. Mm. Jag tycker vi börjar med det bästa först. En bag! En bag! Ekar där inne? Ja. En bag från Gustav och Johanna. Alltså oss två. Med oss på. Vad kan man ha den här till? Den här kan man ha till skolan. Ha läxor i. Man kan ha sina fotbollsskor i. Det kommer jag ha. Mm. Man kan ha skitiga kläder i. Efter träningen. Det kommer jag ha. Det kommer du ha. Ja. Nej, men man kan ju ha den till allt. När man går och handlar. Alltså fan, den är ju snygg. Alltså jag är ju på den. Och Johanna. Och jag. Men den är ju skitsnygg. Ja, den är fin. Tycker jag också. Hur som helst, vi går vidare till nästa julklapp. Yes. Och den har vi alltså fyra av. Så det är en som kommer vinna en sån. Och fyra som kommer vinna den andra. Yes. Och den julklappen är... Woo! En tisha! En tisha! Eller fyra tishor. På mig och Johanna. Snygga. Mm. De här är jävligt exklusiva och jag vet inte ens om någon har köpt någon än. För de här har precis tryckts och precis kommit ut på Jocke Boy Shop. Ja. Där de ligger nu innan vi öppnar vår egna webbshop. Hur som helst så har vi de här i fyra exemplar. Ja, en small, en medium, en large och en XL. Yes, vi har faktiskt bara de storlekarna så det är därför vi kommer låta ut dem. Vi kommer försöka skaffa hem fler så att vi kan låta ut fler. Men vi börjar så. Så skriv i den storlek. Du kör reglerna för jag kan jag inte. Jag kör reglerna. Exakt. Reglerna är enkla. Skriv först och främst, jätteviktigt, hur vi kan kontakta er. Ja, och sen det andra är att ni ska skriva Gustav är bäst. Det är tvång. Mm. Nej, vars. Men hur vi kan kontakta er, för skriver ni inte någon mailadress eller någon Instagram eller någonting så kan vi inte kontakta er. Andra, vad ni vill ha och vilken storlek. Ja. Väskan är ingen storlek på, så länge ni kan skriva väskan. Sa du att de skulle skriva mailadress? Ja. Ja. Och det sista är att ni ska rimma på de här grejerna. Så om ni vill ha t-shirten så rimmar ni på den. Vill ni ha väskan så rimmar ni på den. Ja. Ett litet tips rim. På ett rim då. Okej, försök nu då. Alla barnen fick en julklapp utom Hanna. För hon hade ingen panna. Alltså, okay. Ja, exempelvis. Det var ju ingenting med t-shirten att göra. Nej, just det. Det måste ha t-shirten att göra. God jul, Hanna. Mm. Här kommer en fin t-shirt som kommer få dig att stanna hos mig. Ja, alltså det finns ju bättre rim än så. Hoppas ni är bättre än vad Gustav är. Ja, men du, fan kaxig du är. Rimma själv på den här då. Ska jag rimma på väskan? Nej, ja, men den är jättelätt. Rimma på väskan då. Jag tror att vi får hoppa över Johannas rim idag. Den här väskan kan du ha när du till fotbollsträningen ska. Oh! Burn! Den var kung, den var bra. Var den där? Mm, den var jättebra. Så hur som helst allihopa, lite snabb genomgång igen. Lägg eran storlek här nere i kommentarsfältet. Eran Instagram, eran mail och... ett rim på den grejen som ni vill ha. Yes! Sen kommer vi kontakta er inom en vecka. Och sen kommer vi bara skicka hem det här till er. Och om ni vill ha det signat eller inte, skriver ni det till oss. Det är inte svårare än så. Det blir jättebra. Jag tycker vi gör så. Och sen får vi önska alla er en riktigt god jul. Men hoppas ni kommer ha en dunderbra dag. Nej, vet ni vad? Uh-huh. Vi ses ikväll igen. Ja, ni ska få med oss och fira jul. Yes. Det ska vi. Yeah. Eller ska ni? Nej, ska ni. Yes, vi kommer vlogga hela julen. Ja. Och
Ja, så får ni se vad vi har fått i present. Och hur vi firar jul. Vi firar inte så mycket, vi öppnar presenten och sen så bara... Dra i. Nej. Men hur som helst, ni får ha en jättegod jul allihop. Så god jul, så ses vi ikväll. Ha det bra allihopa. Hejdå!